Nu är den på. Skola fint. Ingen varmvatten. Korskastat. Och vi har den på kallvatten. Så går vi ner här. Och så byter vi om. Och så drar vi på varmvattnet också. Och det funkar ju redan. Man behöver inte ens dra på kran. Det finns ju som ingen avstängning. Kalvet att man funkar fortfarande som det ska.